Vår Per Elofsson. Hur tänker han nu? Vad har han för plan? Hur ska han lägga upp sitt lopp? Jag tror att han har det väldigt klart för sig. Men jag tror också att Mühlegg kommer att bli den som rusar iväg när nu startskottet alldeles strax ljuder över skidstadion i Soldier Hollow. Nu håller vi tummarna. Jakten mot medaljerna har börjat och Elofsson verkar vara mån om att få en bra resa ut ur stadion. Han kommer iväg fint, han är i spets. Han går inte till täten, men han lägger sig någonstans 3-4 där bakom. Och ser ut att få en behaglig resa ut när vi nu börjar en ganska så lång och mödosam stigning. Inga incidenter, inte för Per och inte för någon av de andra svenskarna som ni ser där, Morgan Göransson och Niklas Jonsson. Vi ska återkomma till dem om en liten stund. Men här kan det vara trångt. Här gäller det att hålla skidor och stavar i styr. Och det ser ni att Elofsson klarar galant. Den som tar täten är Christian Sorzi, sprintspecialisten från Italien som var VM-2 på sprinten i Lahtis för ett år sedan. Han har faktiskt en lucka på 10-15 meter över första krönet, men det är ingenting vi behöver vara särskilt oroliga för. Nej, det är väl det där med sprinten kanske han praktiserar från början. Ni ser där, Sorzi. Och sen en lucka bak till Elofsson, men det där är inte allvarligt menat från hans sida, tror jag. Nej, det är det inte. Sorzi är en mycket duktig åkare. Han är en som mycket väl kan vara med länge i det här loppet. Men att det är ett ryck redan från start, det kommer vi inte att få se. Nej, och det scenario vi har förväntat oss, det är att Johan Mühlegg, spanjoren, ska dra upp tempot så småningom i det här loppet. För han vill inte ha några i ryggen när det börjar dra ihop sig mot en spurt inne mot stadion. Mühlegg ska nog avgöra det här tidigt om han ska avgöra det överhuvudtaget. Och medan loppet får sin karaktär i de första backarna så passar vi på att nämna att vi har förutom Per då två stycken svenskar till i det här startfältet. Morgan Göransson med startnummer 20 och Niklas Jonsson, veteranen, OS-hjälten från 4 år sedan i Nagano med startnummer 28 som nu närmar sig slutet på en lång skidkarriär. Och cirkeln sluts faktiskt här för Jonssons del, för det var just här i Salt Lake han gjorde sin världscupdebut 1990. Ja, och nu ser vi att Mühlegg i vänsterspår härifrån sett avancerar och går nu upp i spets och nu kommer han att höja tempot. Det är också norrmannen Ole Einar Björndalen som är med där före Per Elofsson just nu. Nummer 17 på bröstet. Ja, det där är en intressant herre. Björndalen, skidskytten, OS-debuten. Och laddat upp på precis samma höjd som de här tävlingarna avgörs på. Så han ska vara akklimatiserad. Absolut. Dras fältet ut ganska mycket. Har han skruvat upp ett så högt tempo från början, Mühlegg? Kan det vara så? Mm. Vitos följde med där på en femte plats. Och sen är det en lucka där bakom. När vi närmar oss knappt 2 kilometer. Botvinov har vi inte nämnt heller, österrikaren som var femma på den här distansen i världscupen i vinter tidigare. Han ramlar namnen på tätt där bakom. Jonsson är där, men vi såg att det var faktiskt framför Thomas Alsgård som det var en liten lucka. Då är det kanske så, nu ser vi Nick i bild med nummer 28 där. Kanske är så att Alsgård har en av dem där upp så att det blir bara 3 stycken. Ja, och nu är åkarna på väg upp i den andra tunga stigningen på den här 7,5 km-slingan. Och vi ser att Hassler längst bak i den här första gruppen kämpar och kämpar för att få kontakt. Då vill jag gärna höra hur du tycker det ser ut för Pers del, Anders. Jag tycker det ser bra ut.
Just den här backen är väl den som kanske passar Per allra bäst. De andra backarna är ganska branta och kanske passar en åkare som Mühlegg bättre, för han åker med andra växeln, det han gör just nu här längst fram. Medan Per skill, nu gick han över till andra växeln, han vill gärna åka på tredje växeln och det kan han i den här backen. Så om han kommer att pröva rycka någonstans så tror jag att det kommer vara i den här backen på något av varven. Mühlegg, Björndalen, Elofsson, Maj. Där har ni de fyra främsta. Mühlegg med nummer 2, Björndalen med nummer 17 som startar med en lägre ranking eftersom han inte har åkt så många lopp i världskuppen förstås. Och så Elofsson och Fabio Maj med nummer 7 som vi tror är i väldigt gott slag. Och där bakom följer sen Botvinov, den gamla österrikaren, Piller Kotterer, Sorzi och Vitos. Hassler har släppt ryggen på Vitos nu. Han verkar ha lite problem att hänga med. Nej, det ser bra ut för Per, men han kör tufft, Mühlegg. Han kör tufft här. Det blir 6 tuffa varv. Och då är det kanske ändå en liten lucka ner till Björndalen nu. Ja, det blir en några meter där. De släpper ju inte iväg honom medvetet. Nej, så aldrig. Mycket kan man säga. Kan han köra så hårt, Mühlegg, verkligen, att de inte orkar hänga på honom där? Ja, han har 10 meter nästan. Han har det. Elofsson har ryggen på Björndalen och Maj hakar på. Visst var det Maj? En Mühlegg satsar för fullt från början. Det är Botvinov som är med efter Per och nu går Per förbi Björndalen och det är ett bra tecken. Ja, det är det. Han har väl insett faran i att släppa iväg spanjoren för långt. Den flyende spanjoren som... Ja, nu har han 20-30 meter. Och han... Ja, det var den utveckling vi hade förmodat oss. Men kanske inte att han skulle sätta iväg ett sånt ruskigt tempo från början. Ja, vi hade nog väntat det. Och är det någon som kan hänga upp här så är det just Johan Mühlegg när han har en sån dag. Men han har inte gjort det än. Jag tror att Per kommer att få rygg på honom igen. Och Per förstås jagar inte i kapp. Han vet att han har några mil på sig att ta i kapp den där ryggen också. Det gäller att inte ödsla krafterna i fel läge.